God morgon! Då är vi på väg ut på sjön. Första riktiga spinpasset i år, va, Jonas? Jajamän. Vi har hämtat båten nu, precis, ute i skogen. Och nu har vi åkt. Vi har väl åkt. Vi åkte för en timme sen typ. Så. Men det blir en lite mindre sjö. Vi vet inte exakt hur mycket som är öppet än. Det var låg is kvar igår. Så vi får se hur... Jag har ungefär 300 meter att fiska på igår. Men det har ju blåst ganska mycket under natten. Och sjön hemma har öppnat upp så mycket. Så med lite tur så kanske vi har 400 meter att fiska på. Exakt. Det kan vara 400 meter som räcker. Så vi får se. Ska jag rampa i båten om en stund? Rampa och rampa. Rampa. Vi ska släpa när vi är ett gärde. Så ni får hänga med då också. Så let's fish. Första kast, Jonas. Eller, jag hade han på till verkligen. Ja. Det är nog... Det var en sån liten rackare. Det här är inte gräs, det här är typ bajs. Det tror jag på idag. Nyköpt. 200 kron. Måste svin. 65 gram. Hoppas han levererar en stor idag. Vi har ju bra erfarenheter av rödsvart. Efter Norrland. It's a fish. Stor för att vara i den här sjön. Vi kommer få betydligt mycket mindre idag. Kort och tjock. Snyggt. Bussen svim rödsvart. Han skiter ner sig. Nummer ett. Jag tror han var på först en gång. Varför köpte du inte en sån där till mig? Du sa att du inte ville ha någon. Du är student. Du får låna sen. Nej. Jag ska ta en tia först bara. Fint. Fint. Då åkte vi, eller Jonas rodde ner oss längst ner i sjön för att vi blåser uppåt. Nu vände vi in, det var för att vi kom ner, men så vi ska glida med hela sjön. Får vi se om vi lyckas få något. Jonas fick ju en druppe och hade en på första kastet och ett tillhugg. Jag har inte känt ett skit. Eller, gräs har jag sett. Men det är som vanligt.
Jag måste hitta ett bete jag tror på. Det kan ta halva dagen. Jonas har inte bytt beten. Jag har 20 beten ligger här redan nu. Så ja, vi kämpar på. Vi vet ju att isen har ju precis stått. Ja. Och från igår när Jonas farsa var här och tittade så har det öppnat sig kanske 150 meter till i natt. Så att det är ju kallt och svårt, så är det ju. Men ska man kunna lyckas lura någon några till. Släpp. Nummer två, han ville ha. Han ville ha, hon, hen, det, hur? Jag kan säga att det är bom garanterat. Liten. Fet. Släpper tillbaka. Oj. Han skallar. Kul. Men jag kan tänka mig sån där. Så jag får känna. Fick inget rampljus. Nej, nummer fem. Vi fick lite spökväder. Det kom in moln och vart började blåsa och vart skitkallt. Så vi rodde tillbaka över hela sjön igen. Kom det en sån där? Trodde faktiskt han var bättre, men det var han inte. Det är vanlig här. Vad gör du, din jävel? Tog min sjätte för dagen. Det har varit rökt. Vi har pratat om vi ska byta och åka vidare till ett annat ställe. Eller om vi ska vara kvar. Som sagt. Då håller vi på ner hit igen. Igen, ja. Sådär, ja. Sådär då. Så tänkte jag också snacka lite om mina fem favoritbeten för gädda på våren. Och vi startar väl med mitt favoritbete överlag. En busterjörk. Just den här är i färgen Jeppan. Har funkat sjukt bra många gånger. Men alla busterjörk egentligen i shallow på våren tycker jag är riktigt hett. Kan fiska den riktigt långsamt och låta den hänga liksom i grunda vikar. Så att det är mitt favorit. Bessim Swim och just den här färgen i pike är helt klart min favorit. Och det här är den stora. Den väger 115 gram. 15 centimeter. Men även den lilla är sjukt bra. Den lilla brukar jag starta med för att söka av lite mer. Och vet jag att det går stor fisk i området eller har hittat fisk, då brukar jag köra den här. Något nytt ska jag testa i år. Det är faktiskt just nu, det här är McTail med en paddel på. Faktiskt fått några gäddor i år på det här redan från land. Och hade ett hugg idag när vi kom hit till andra placet vi är på idag. Så att det här ska jag testa lite i år faktiskt. Sen tailbeten överlag. Den här är riktigt svävande. Kan fiska den sjukt långsamt. Också i de här grunda vikarna. Så tailbete. Både roligt och riktigt effektivt på våren. Och sist men inte minst. En bulltease. Den här färgen är ny för mig nu. Men bulltease överlag är ett riktigt favoritbete för mig. Mycket rassel i. Jag har både en stor här i mitten och en liten ettrigare bak. Så ja, får man inte glömma bort att jig kan även vara bra. Även fast jag brukar köra mest hårdbeten på våren. Så det är mina
fem tips. Kommentera gärna här nere vilka fem favoriter ni har för vårfisket. Let's fish. Ja, det är en liten jävel. Det är bara retligt. Ja, Linus har filmat i två kast nu. Vi sa det skulle vara klockrent om det högg, så då plockade ner kameran så tog det en liten. Men den är ju inte mycket större än järken. Och järken är ju jävligt liten. Nästan som man kan kasta ut den här järken. Den kan bli stor en dag. Mm. Det finns mängder av såna här. Vi får väl dra ett kast till utåt här då och se. Ja, nummer 7 nu. Och jag då? Hur många gör jag uppe i? Det är ditt. Det får du säga. Det finns inte så mycket att säga. Nej, men du gör ett bra jobb och krokar av. Håvar. Utan håv. Och utan tång. Ja. Nej, tång har vi faktiskt. Jag tar till Linus och tar till axla ledningen, men sen så vände jag mig om. Jag kastade in mot landet först, sen vände jag mig om och skickade wet upp. Men... två också. Det är två ledningar. Innan vi drar bara. Och äntligen fick jag en. Jag har suttit långt inne det här, kan jag säga. Men ja, skam den som ger sig. Westin Swim. Som jag fick av Jonas för ett år sedan. En kort och tjock. Ja, äntligen. Liten, men skönt faktiskt. Han får gå hem. Äntligen. Så jävla skönt. Nu var jag lite glad också. Ja, för 10 minuter sedan så kom det ju faktiskt några tårar. Ja, ja. Det var rann längs kinden. Krokodiltårar. Ja. Ah, ja. Tar vi en till innan vi drar. Innan vi drar, ja. Nej. Riktigt hårt hugg. Satt mot hugget. Han sitter i arslet. Det är ju tråkigt. Det är tråkigt. Bara kroka av den här wackaren. De känns mycket större när han sitter där bak. Ja. Jag brukar inte mer så göra det. Det är inte så ofta man råkar göra så här. Nej, inte så rädda. Brax och så där är ju vanliga. Ja. Det är ju rätt mycket gräs och skit, så två på två kast. Ja. Men han räknas inte. Nej. Men de är här på den här kanten. Mm. Så där då. Då byter vi sjö. Jonas är inne och köper varsin kvabbrulle här, så vi får käka på vägen. Så vi ska köra en sista en halvtimme. 40 minuter, kasta i båten igen. Testa på ett nytt ställe. Det var ju, vi hade... 9 gäddor upp har vi. Jag är en, Jonas 8. Så min dag har ju varit så där. Men mycket smått, och Jonas har kört den här sjön mycket förut och den är inte liksom så lik idag. Så att vi beslutar om att vi drar vidare och hoppas på att vi kan hitta lite stor fisk. Så vi får se. Här kommer han. Med mat. Skebab. Här kommer han, skebabrullen. Är det mat? Men ingen fisk än. Ett hugg som sagt. Men brass över fisk. Ja, okej då. Men ingen gädda. Ingen rofisk då än. Ingen gädda eller gös. Det går även gös här. Där satt han. Där kommer rofisk. It's a small pike. On a boltis. Vad hugg du? Så in i helvete.
stora fång. Han lossnade där lite snabbt. Ja, det var ju perfekt. Japp. På denna. En ny färg för mig. Jag har kört den här i Peak Shed Junior förr. Sen såg jag att den fanns i Bultis. Då var jag tvungen. Som man brukar säga. Ja, vad kul. Ett hårt hugg. Andra kastet med den här. Nej. Första kastet med den här. Första jag sa jag vill ha en gräs. Det var första, va? Skitsamma fisk. Där kommer rovfisken. Gå svitt. Där låg en. Pajk. Gös. Nej. Starkt. Han ville ha Scout Chad Junior. Fete. Ja, fy fan. Syns bra. Släppa? Ja. Stacks kommer ett skott. Gös, en gös, en gädda. Okej, på den där. 10 gäddor, en gös. Snyggt. En liten rackare till här på andra stället vi är på. Jag har alltså dubblat min gäddfångst här mot var vi var, där vi var förut. Där Jonas fick 7,5 gädda. 7 gädder och en felkrokad gädda. Men den här var liten. Mycket iglar. Jag drog ur... Jag får se vad här. Jag kollar lite på mina 5 favoritbeten till våren. Nej, det är ju i och för sig mina 5 favoritbeten hela tiden. Men... Speciellt på våren. Wolfdale. Spotted Bullhead. Jag har en massa olika färger, men just Wolfdale i Shallow funkar riktigt bra. Jag brukar ofta byta ut tailen direkt till en Big Tail. Men... Jag fick en 107 på en med vanlig tail i höstas. Så... Det funkar ju med... Man behöver ju inte byta. Då tar vi den. Ibland får man ju faktiskt gå på gummi på våren också. Tjuvstarta lite. Gummibeten brukar ju funka bäst för mig på, fram på maj där. Början, mitten maj. Fram till hösten. Brukar det vara enbart gummi, men... lite rassel är också. Den här är en jiggen från Jiggar. 25a. Jag tror det är Björns favoritjigg också. Jag har fått mycket på den. Sen har vi de här rackarna. Jag kör båda storlekarna. Den här brukar jag oftast börja med den lite mindre. Men den här funkar ju lika bra på våren. Fick ju någon 102 förra året på den. Så fick jag även i och för sig en 107 på 10,3 på den lilla modulen med spinnarsked. Så det funkar ju. Mitt favoritbete idag. Jag måste ju ta med den här. Köpte den igår. Rödsvart. Vi har ju bra erfarenheter av rödsvart från Norrland, så var jag tvungen. Den här är ju en riktig godbit, alltså. Den är ju så jäkla fin. Den har ju tagit 8 gäddor idag. Så. Riktigt, det går riktigt bra. En halv meter ner ungefär. Och, ja, booster swing. Plats på kroken. Sen har vi det här monstret. Lazy Jerk, 17 cm. Absolut favoritstorleken är 17. Det funkar riktigt bra. Alltså. Riktigt bra. Sen finns ju mindre varianter, men just den största går ju inte att missa. Så det måste man ju ha. Ett gäng i lådan. Funkar alltid. We'll be right back.
Vad som hände, det här hände. Han ville käka min bultis. Han ville ha. Det var ett hårt sug som fasen. En återigen en liten gädda. Men naggande är god. Japp. På vilken färg på bull? Det kan jag inte svara på vad den heter. Men det är en guldig med en vit stjärt. Jag la den där. Men det är skönt att vara ute. Första båtpasset i år. Så gädda nummer 11 idag va? Han vill hem. Ja, vi tar en till. Och får precis en lite större. Lite större. Kom. Det är något som plaskar i vattnet. Jajamän, det är lite neda. Men det tog bara två kast från den förra. Så kom den. Du har nog sett att det kunde gå på mitt rad. Ja, du har nog sett att en. En, ja. Av två. Igen. Ja, jag får köra med händerna. Det är lite roligt så. De är inte stora du. Men, roligt. Om 10 år. Om 10 år. Ja, men det är kul att se att skärgården ger lite småfisk. Som alla säger att de inte finns. Så de finns. Har vi en till? Vad hände Jonas? Vi har ju glidit här. Runt hela pölen. Glide kastat. Du, jag har fått en jas, du 4 gäddor. Min rulle gick sönder på spöt. Så nu har jag Linus nej, men sen så gled vi upp här i solkanten och gled med vinden lite. För vi har ju ingen elmotor idag. Så kommer det. Ja, det är ju en runt 10 panne, hög 1 meter ifrån båten. Var uppe och visade sig och vände ner i dyn igen. Så det är lite tungt nu igen. Det är tråkigt. Ja, det var riktigt fin. 10 kanske inte var, men 9 kilos. Han var stor. Han var jättestor var han. Och tjock. Ja, och tjock. Det var som en böjd banan bara i vattnet. Det är sånt som händer. Tråkigt när de hugger på kort lina. Jättetråkigt. Man önskar att man hade sitt egna spö. Det är sånt här 140 gram, det kan man ju inte sätta emot något med. Här ser ni inte ens krok. Nej, det gjorde han inte. Det gjorde han inte. Tyvärr, eller ja, vi ska åka upp och testa på en snart igen. Vi ska bara ta den här fina kanten i. Vi får sätta på en spinnerbait eller något. Så där, då är dagen slut. Första båtpremiären för i år. Ja, vi har lite mycket båt idag. Ja, det har vi faktiskt gjort. Första ruschen var väl 250 meter i alla fall. Ja, jag vet inte det, så det. Men det har det värt. Med all packning. Ja, korkade. Vi är för lata för att gå flera gånger. Ja, det var tungt va? Ja, faktiskt. Men 13 gäddor och en gös till slut. Ja. Väldigt mycket missade i på förmiddagen. Ja, ganska många. Ja, 10-tal i alla fall. Ja. Och några här på andra spotten. Men, och är riktigt fin. Ja, är riktigt fin. Är riktigt fin. Mm. Det är svårt att uppskatta sådär, men den var lång och tjock var den, så att det var tråkigt. Ja, nej. Men det är fiske. Det är sånt som händer. Ja. Då har vi en anledning till att åka tillbaka hit, men det så många mer pass i den här pölen blir det väl inte i år. Nej, nu väntar vi på att alla insjöar ska öppna sig liksom och helt, så att vi kan köra riktiga pass. Men det var roligt. Det var jättekul. Var det. Så har ni redan sett, tumma gärna upp klippet. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa film. Let's fish.